Japp, jag har åkt till Riga, Lettland med båten, så här kommer en liten... Okej, vi är på båten och ja, hej, förlåt. Filma mig! Det var så för mycket! Spring! Vad kallt det var! Nej, skit, visa lite. I orkar inte. Let's investigate. Mamma mustache på en madrasse. Mamma mustache på en madrasse. Bara för att du är ego. Bara för att du är ego. Vad klockan igen. Så mycket. Han var jätteledsen. Det var en kille som pratade med oss nyss. Han sa fly live. Jag vet. Hallå, vad var det han sa? Hey, what's up, fly live? Sorry. So what do you eat? What I like to eat fried rice and sushi. Yes, very good. Yeah, see this. Really. Wait. I see the bird. They're flying over us. Nej, man gör så här. Man gör så här. Varför gör jag samma? Tuna. Yeah, I'm a proud Chinese. Bad lies. Nordaland. Nordaland. Här. Vad man gör inte på 4 ben. Det är 3 ben sen man. Filma inte, jag är så fan för jävligt. Jag vet att du gör det. That's very nice. Problem. Hur mår du? I feel very good. Very good. Yeah, very good today. How about you? I feel Nordaland. Ska vi bryta om allting, eller hur mamma? När pappa bara, nu kollar jag trixa och så bara tappar han den rakt i golvet. Mamma. Sari, du var ganska smart. Det bara. Ja, då är det bra. Ja, här ser man dig. Hallå bloggen! Eller hur? Ska vi dansa? Det här är vloggen. Hej Queenie. Hur mår du? Alltså, hej Niklas. Queenie. Hej. Mamma, vad sa du att vi skulle äta? Hallå, vi ska käka nu. Ska filma när det tycker jag. Vad ful där!
Måste du kissa? Nej! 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 Släpp mig! Släpp! Släpp! Släpp mig! Släpp inte göra! Fredrik, släpp mig! Jag kan inte.